Hej och välkomna till detta seminarium om Retailguiden som ska presenteras. Det är alltså Retailguiden för 2021 som vi ska gå igenom och presentera innehållet för idag. Jag heter Emma Hernell och jag är vice VD på HUI. I år är första gången som vi släpper en digital rapport. Vi har släppt sargen, vi har släppt den traditionella rapporten och i år är Retailguiden helt igenom digital. Vi ska gå igenom innehållet här idag. Det ska bli väldigt spännande att se. Vi har också bjudit in ett par aktörer som ska få beskriva sitt perspektiv på den svenska marknaden. Det är Marcus Hjelm på Huber och det är Hans Skrufors på Foodora. Varmt välkomna även ni till det här seminariet. Jag kommer ta hjälp av min kollega Nico Roth som är analytiker på HUI och han kommer hjälpa mig att presentera innehållet i den här guiden. Jag ska också säga att vi kommer att avsluta seminariet med att svara på frågor. Så om ni har frågor till oss så är ni välkomna att ställa dem i Q&A-funktionen och den ligger i den lilla bar som finns antingen högst upp på skärmen eller längst ner. Där står det Q&A och där kan ni skriva in frågor till oss så ska vi besvara dem så gott vi kan i slutet av seminariet. Jag ska också säga att den här sajten, det kommer vi att skicka ut ett mejl till er allihopa som lyssnar på det här så att ni får tillgång till den efter seminariet. Men allra först innan vi börjar att prata innehåll, några ord från de organisationer som står bakom Retailguiden. Så jag skulle vilja lämna över ordet till Anna Hammarberg på Business Sweden. Tack Emma! Som sagt, Anna Hammarberg heter jag. Jag jobbar på Business Sweden som är Sveriges export- och investeringsråd. Vi hjälper svenska företag att öka sin globala försäljning och utländska företag att investera och expandera i Sverige. Vi ägs gemensamt av den svenska staten och näringslivet. Inom ramen för det statliga investeringsfrämjandet jobbar jag och vi stöttar utländska bolag före, under och efter ett beslut att etablera sig på den svenska marknaden. Det kan vara med allt från beslutsstöd, information, nätverkskontakter och etableringsinformation. Lite bakgrunden till den här retailguiden är ju att vi har stöttat många utländska retailföretag att etablera sig på den svenska marknaden under årens lopp. Vi kände att vi saknade en publikation eller information som verkligen beskrev den svenska marknaden. Från hårda fakta, statistik, data och marknaden, men även lite mer de här mjukare faktorerna som hur är den svenska konsumenten och hur är det att etablera företag i Sverige? Samt ner till de specifika städerna där de etablerar sig. Vilka butiker ligger på gatorna? Hur ser flödena ut? Hur ser omsättningen ut på vissa gator och så vidare? Så att alla de här superdetaljerade frågorna ville vi ha svar på. Så då stod vi där på Mapic för ungefär, det är väl snart 10 år sedan tror jag, ett antal aktörer och pratade om att det här behöver vi. Och då gjorde vi slag i saken och utvecklade Retailguide Sweden. Och det har vi, bland annat Business Sweden, gjort tillsammans med våra regionala partners i Sverige, Invest Stockholm, Business Region Göteborg och Invest Skåne. Också tillsammans ska jag säga med City Samverkan från början och i partnerskap med många fastighetsägare från början och konsulter. Så nu är vi så här idag och har äntligen tagit beslutet att gå över till en helt digital produkt. Den här har ju uppdaterats varje år. Jag ska säga att vi har fått väldigt mycket positiv feedback från framför allt de utländska retailers som verkligen uppskattar den här. Jag hoppas att många ni andra här i det svenska nätverket, konsulter och fastighetsägare och så vidare, också har nytta av den och ska ha nytta av denna. Jag lämnar över ordet till min kollega på Invest Stockholm, Erik Kryger. Tack för det, Anna, för den övergången. Hej allihopa, Erik Kryger heter jag, jobbar på Invest Stockholm som är näringslivsbolaget på Stockholms stad. Vi jobbar
både med lokala frågor, alltså lokal utveckling av Stockholm som affärsplats, och vi jobbar med att attrahera utländska investerare till Stockholmsregionen. Och det är inom den senare delen som jag ansvarar för och jobbar med tillsammans med mina 8 kollegor. Vi har jobbat, precis som Anna nämnde precis, så har vi jobbat länge med den här retailguiden, och vi tycker att det är ett utmärkt verktyg för att marknadsföra Stockholmsregionen till utländska investerare, och för att berätta historien om Stockholm och i paritet då till våra andra städer i Sverige. Så att med detta så ser jag fram emot att få ge oss in på den här resan i det här seminariet och titta lite grann på hur marknaden utvecklar sig. I dessa tider så är det otroligt viktigt att vi har bra data och kan utgå från. Med det sagt så vill jag lämna över ordet till våra kollegor i Göteborg och Helene. Varsågod. Tack. Tack Erik. Och varmt välkomna även från mig här i Göteborg. Ja, men likt i Väststockholm så har vi motsvarande organisation för Göteborg, Göteborgsregionen. Mitt namn är Helena, så har jobbat som rådgivare på Business Region Göteborg, ett icke-vinstdrivande bolag i Göteborgs stads ägo. Ansvarar för näringslivsutvecklingen i Göteborg och också 12 kranskommuner som alla då tillhör Göteborgsregionen. Och vi gör en hel del som bolag i stort, och våra kärnverksamheter täcker in det mesta som rör starta, etablera, utveckla och driva företag. Och läs gärna mer om det på businessregiongoteborg.se. Och inom det investeringsfrämjande arbetet hos oss, där jag är hemmahörande, så är vårt centrala uppdrag att med olika proaktiva insatser internationellt marknadsföra vår region och ett flertalet prioriterade branscher som vi jobbar inom gentemot då internationella bolag. Och vi hanterar etableringsförfrågningar från dessa, och vi har en faciliterande roll i det. Vi bidrar i stor utsträckning med regional fakta och data, men också rör det sig om praktiska frågor. Men huvudsakligen så bidrar vi med vår lokala kunskap. Och ofta hänvisar vi också till annan relevant expertis som bolagen kan behöva framgent. Och läs gärna mer om investarbetet på vår engelska sajt investinggothenburg.com. Och som sagt, när det gäller retail så har jag varit involverad i det arbetet, och som också Anna beskrev här sedan några år tillbaka. Så med det sagt vill jag lämna över till Jonathan i Malmö. Hej allesammans. Tack för det, Helen. Jonathan Herlin heter jag, jobbar som rådgivare och affärsutvecklare på Invest in Skåne, som då är den, precis som tidigare organisationer, en investerings- och exportfrämjande organisation. Vi ägs av Region Skåne och hjälper, jag tillhör då den investeringsfrämjande delen av organisationen och hjälper internationella företag att etablera sig i Skåne inom branscherna logistik, retail, fastighet och bygg. Och det är väl inte så mycket mer att säga än så. Jag lämnar tillbaka ordet till dig, Emma. Tack så hemskt mycket, och tack för den lilla resan genom våra svenska storstäder. Vi kommer tillbaka till dem. Nu ska jag be att få lämna ordet till Mikko Roth, för nu ska vi ge oss in i den här retailguiden. Och vi kommer göra så här nu, att vi kommer börja med att presentera vad som finns i retailguiden, och det kommer vi göra med en traditionell rapport eller PowerPoint-presentation. Och på slutet så kommer vi gå in i verktyget och visa hur det fungerar. Det är nämligen späckat med kartor, precis som tidigare år. Men eftersom det är ett digitalt verktyg i år så finns det all möjlighet att gå in och interagera med de här kartorna. Så Mikko ska få dela presentationen med er. Länken till den här sajten kommer ni alltså att få i mejl efter seminariet. Så i år är alltså retailguiden till 100% digital. Och så här ser det ut i år, första sidan. Här har vi våra... Så här ser den första sidan ut när man kliver in i retailguiden med de olika kapitlen. Här finns avsnitt, och det är späckat med data, och det är också späckat med texter. Vi försöker fånga precis det här som Anna beskrev från början, både de hårda siffrorna
Hur ser köpkraften ut? Hur ser detaljhandelsutvecklingen ut? Men också de mer mjuka värdena. Vem är den svenska konsumenten och vad är viktigt för den svenska konsumenten? Var hittar vi dem någonstans? Var finns flödena? Men nu lämnar jag över ordet till dig, Mikko, så ska du få gå igenom det här. Toppen. Tack så mycket, Emma. Ja, som sagt, som ni såg på förebilden så har vi många temakapitel, många sektioner. Vi proppade med massa information, fakta och statistik och kartor och allt möjligt. Jag ska visa er ett urval av dessa. Här i PowerPoint-presentationen har vi valt ut några av dem. Och det här presentationen ska jag också bara säga, vi kommer liksom inte gå igenom och berätta om hur läget i Sverige är, för det utgår från att ni alla är ni mer eller mindre experter på. Jag ska snarare visa er liksom vilken typ av information som vi har spickat guiden med, som kan användas som underlag för er när ni har era kontakter med potentiella klienter. Så i en sektion har vi anledningen att välja Sverige på. Att vi har en växande befolkning, att vi är den största marknaden i Norden och så vidare. Vi har information om att 220 000 kronor per capita var vi på all konsumtion 2018. Jag kommer komma tillbaka till det lite senare. Att förra året så utnämndes Sverige till EU:s innovation leader. Att vi geografiskt gynnas att vara i mitten av Norden och alla större städer inom Sverige, Danmark, Norge kan nås härifrån enkelt. Den typen av information har vi spikat guiden med. Vi har även gjort intervjuer med några av de stora kända retailers som har valt i Sverige. Som till exempel grundaren för Uniqlo som sa att Sweden is one of the most advanced countries in the world and it is the most important test market of all for Uniqlo. Vad mer kan jag säga? Jo, att dessutom i Sverige världens näst bästa land för företagsamhet. Till exempel så är det ju som att alla känner till att faktorer som påverkar hur bra ett land är för företagsamhet är äganderätt, skatter, teknologi, arbetskraft, infrastruktur, politisk risk, korruption, frihet, den typen av faktorer. Och räknar man ihop allt detta så landar Sverige alltså på plats nummer 2 i de mest rankade länder för företagsamhet. Så här ska man absolut lyfta fram i kontakter med potentiella retailers som tittar på vilken marknad de ska välja i Norden. Och det ska också nämnas att Reputation Institute har utnämnt Sverige till world's most reputable country. Vilket är en kul titel att ha. Och mycket av det beror också på att vi är så framstående inom hållbarhet. Ur ett nordiskt perspektiv så har vi tagit fram statistik och det ska också sägas att alla de här infografikerna och kartorna och staplarna är interaktiva så man kan klicka fram och highlighta just den informationen som är mest intresserad av att ta fram. Och det ska alltså sägas att ur ett nordiskt perspektiv så står sig Stockholm väldigt bra. Vi har den högsta purchasing power, köpkraften. Och vi rankas högst av alla fyra nordiska storstäder. Alltså att vi hamnar på rankningen 22 av 77. Alltså, summa summarum, vi har informationen, vi har faktan på hemsidan som förklarar just varför och bevisar just varför Stockholm och Sverige står sig starkast bland de nordiska länderna. Det ska också sägas att vi lever under transformativa tider med coronapandemin över oss. Trots det så har Sverige alltså förblivit relativt öppet i sin handel och ekonomi. I alla fall jämfört med de många andra länder som har haft lockdowns.
Med det sagt, allting som har haft med hem och heminredning och design och den typen av varor har gått starkt. Samma sak med dagligvaror på bekostnad av mode och restauranger. Och framförallt så är det intressant att se hur från en hög nivå av e-handelsandel i Sverige så har vi dessutom vuxit fram till Q2 i år med 49% på e-handelsområdet. Svenskar har stark aptit för nya utländska varumärken. De senaste åren så har ett urval av de varumärken, kända stora roliga varumärken som har sökt sig till Sverige. Barbour på Hamngatan kom från Storbritannien. Salladsbaren Lätt har vi fått från Norge. Frysmaten Picard från Frankrike. Lululemons yoga tiraljer från USA. Joe and the Juice från Danmark. Och Italy från Italien. Sverige står sig också starkt i, om man tittar på det digitala området. Jag nämnde ju tidigare att svenskarna konsumerade för 220 000 kronor förra året per person. För detaljhandelns del innebar det 800 miljarder kronor inom e-handel och fysisk handel. Det är alltså en hel tredjedel av alla de utgifter som hushållen spenderade sina pengar på. Och vi rankar tvåa i det som kallas för Digital Economy and Society Index. Vi har även tagit med inte bara hårda siffror och hård statistik, utan vi har även liksom tagit med temakapitel som berör de lite mjukare världen. Hållbarhet är en stark drivkraft i Sverige. Och vi vet att 72% av svenska konsumenter säger att de blir påverkade av hållbarhetsfrågor när de köper varor och tjänster. Olivia Rothschild, som är en av medgrunderna på Hyber, som erbjuder cirkulär uthyrning av barnprodukter, sa att there is no sustainability measure that is more effective than prolonging the life of a product. Och vi kommer få höra mer från Hybers medgrundare, Olivias kollega Marcus Hjelm, senare under paneldiskussionen. Men vi ska e-handla där. Vi ska inte glömma bort att någonting som växer sig väldigt starkt är lågprishandeln i Sverige. Och den tar marknadsandelar och den växer från en redan väldigt hög nivå. Och det finns inga tecken på att det skulle minska även efter det här pandemiåret. Nu har jag fått visa er ett urval av den fakta, den informationen som vi har spickat rapporten med, den här hemsidan med. Nu ska jag ge er en riktig bild av hur det ser ut när man är inne i den här rapporten. Så här ser det ut på hemsidan. Vi kommer alltså skicka länk till er efter föreläsningen. Man väljer vilka kapitel man är intresserad av. Och nu har vi gått igenom alla utom Stockholm, Göteborg och Malmö. Så vi tar en titt i de här respektive regionerna. Likt en tv-kock så har jag förberett i förväg de sidorna på respektive region som vill visa er i flikar här. Så att ni har det färgladdat, klart. Vi nämnde tidigare att statistiken, informationen är interaktiv. Så här ser vi till exempel körtidskarta för Stockholm. Hur långt man kommer, hur många människor man når inom 30 minuters körtid från centrum. 1,9 miljoner bor inom 30 minuter. 2,6 miljoner inom 60 minuter. 3,1 miljoner inom 90 minuter. Och
mer av så här basfakta om Stockholm finner ni på den här delen. Och retailförsäljningsindex har ni här. Vad mer har vi på Stockholmskapitlet? Jo, vi har ett urval av de viktigaste största köpcentrum och handelsområden som man kan klicka sig in och zooma in på kartan. Och i den här har vi tagit med ett bra urval av information som behövs för att kunna avgöra huruvida respektive köpcentrum och handelsområde är intressant att placera sin retail inom. Och det finns bland annat liksom vem som äger den, hur många hyresgäster som finns, hur stor den uthyrningsbara ytan, gross leasable area, är och hur många miljoner besökare som har besökt köpcentrumet under det året som vi har haft senast data på. Inom Stockholm har vi även tagit med, vi har även liksom med vilka utvecklingsprojekt som finns, vad som planeras och byggs. Jag ska visa er Göteborg nu. Här har vi motsvarande körtidskarta, 0,8 miljoner, når man inom 30 minuter. 1,3 miljoner om man inom 60 minuter. 1,7 miljoner inom 90 minuter. Och inom respektive region, inom respektive stad har vi även tagit och gjort en inblick på key retail areas. Vad är då detta? Jo, det är de stråken, de stadsdelarna, de omköpområden som är mest populära, som går att avgränsa. Och här har man lite information om Haga, Linné, Innerstaden, Magasinstaden, Fredstaden, Vasastan och så vidare. Och man kan såklart klicka på den så zoomar man in. Och butikerna som finns här går att klicka på och få fram var de ligger, vilken adress de har. Och ja, en användbar karta helt enkelt att kunna visa för utländska retailers som vill få en koll på om huruvida ett visst område är det attraktivaste för dem. Hoppar vi till Malmö, ser det ut så här med körtidskartorna. Ni är de bekanta med dem redan nu. Intressant sak med Malmö är att inom 90 minuter från Malmö så når man hela 3,9 miljoner invånare för att en stor del av Köpenhamn och Danmark följer med. Så här ser stråken och områden ut i Malmö. Och så utvecklingsprojekten i Malmö. Och så är vi tillbaka till huvudmenyn med de olika kapitlen. Så, som sagt, vi har släppt sargen, vi har blivit digitala. Allting finns här. Det är bara att gå in och titta och ta fram den informationen som ni behöver för era samtal. Och med det sagt så lämnar jag över till Emma. Tack så hemskt mycket, Mikko, för den genomgången. Det är ju en fantastisk möjlighet här att gå in och använda den här sajten som etableringsverktyg. Jag vill påminna er igen om att ni har möjlighet att gå in på Q&A-funktionen i Zoom. Ni ser den på den här baren som ligger, den ligger nog antingen längst ner eller längst upp om ni rör vid skärmen. Och där kan ni ställa frågor till oss allihopa, både till avsändarna av den här rapporten, till Mikko och också till våra gäster. Och jag skulle vilja hälsa Marcus Hjelm välkommen till seminariet idag. Hej Marcus. God dagens. Hallå Emma. Hej. Du är ju en av medgrundarna till Hyber, eller hur? Det är korrekt, det stämmer.
Ja, vad bra. Och det är ju en ny affärsmodell egentligen som ni har satt på den svenska marknaden, kan man väl säga. Berätta vad Hyber är för någonting. Jajamän. Kort och gott, det är inte rocket science det här. För en fast månadskostnad så har barnfamiljer alltid rätt storlek på utvalda barnprodukter. Så det är på så sätt ett hållbart sätt, ett prisvärt och enkelt sätt att konsumera. Och det vi egentligen kan säga, liksom Olivia, vi hörde citatet där, att använda redan producerade grejer är ett av de mest hållbara sätten att konsumera. Och då kan man summera det som att vi kapitaliserar ju på kvalitet. Så vårt jobb är ju att förlänga livet på dessa produkter. Och då gör vi planeten en tjänst, vi gör våra medlemmars plånböcker en tjänst och vi får en fungerande affärsmodell. Ja, men det där tycker jag är så häftigt, därför att ni prickar ju rakt in i tre viktiga drivkrafter som vi ser är så oerhört viktiga just nu i svensk detaljhandel. Och det är enkelheten, det förenklar livet för de här familjerna, det är prisvärdheten, det här blir billigare än att köpa nytt varje gång. Och så är det hållbarhetstrenden också då som ni prickar rätt på. Men är det någon av de här tre som är viktigare än den andra, eller finns det en hierarki emellan dem? Ja, absolut. Det beror på lite vilket perspektiv jag vill ta här. Men om jag börjar bara ur liksom bolaget och det konceptuella, så är ju hållbarhet vårt DNA. Det är A och O här. Men sen så om man tittar på, ganska intressant, om vi tittar på ett konverteringsperspektiv, så började vi i den hållbara ändan. Hej, kom och se oss. Det här är grönaste alternativet. Vi fick mycket engagemang men inga konverteringar. Sen så gick vi på pris. Vi kanske fick en lite strävande målgrupp då. Men sen hittade vi rätt när vi gick på enkelheten. Det vill säga att alternativet att hybra, som vi kallar det, är enklare än att köpa nytt eller gå på second hand sajter. Så summa summarum, vi tar alla tre, men det är en hygienfaktor att vi är hållbara, eller för konsumenter att konsumera hållbart idag. Så den flyger bara med av farten. Så det är enkelheten som är just vår edge ut till, eller hem till, de växande familjerna. Mm. Så det är det som får dem att hoppa på det här tåget, att ni förenklar deras liv så att säga. Ja, precis. Och samtidigt finns det en goodwill att det är ett hållbart sätt att förenkla. För det är alltså, man ska bara vara jättetydlig, det är alltså en hyrtjänst för barnkläder. Ja, precis. Och vi har introducerat även andra produkter, det vill säga barnvagnar, bärselar etc. Så okay. Allt som man växer ur men som har liv kvar i sig är vi intresserade av att hyra ut. Så den här affärsmodellen då, det känns, man har naturligtvis kunnat hyra kläder i Sverige tidigare, men att göra det på det här sättet och med den här nischen med barnprodukter känns ganska nytt. Finns den här affärsmodellen på andra marknader? Ja, ja det gör det ju, absolut. Vi har ju en hel del branschkollegor, vi har några nya som poppar upp här i Sverige, vilket är kul, för att vara ensam är inte starkast. Vi drar inte den här marknaden själva. Det är väl bara att kolla på alla nätdoktorer. De förändrar ju tillsammans. Vi är väl lite samma space där. Och den senaste unicorn-värderingen i USA är ju Rent the Runway. De hyr ut dammode. Så det är ju ett skifte som sker nu. Och vi gör ju det på barn. Och barn växer så det knakar. Därav mycket storleksbyten. Därför är det här intressant. Jag förstår. Tror du att de svenska konsumenterna skiljer sig från andra konsumenter på andra marknader? Alltså jag gillar citatet från Uniqlo. Grundaren eller vdn. Jag vill hålla med. Vi är i framkant men också kanske lite extra noga med att det ska gå fort att få ditt paket. Det ska vara enkelt att göra en retur.
en betalning ska inte ens synas eller kännas, utan den ska bara dras någon gång. Så det är ett högre krav. Sen så finns, tror jag att vi är ganska trend, det är en homogen trend. Jag säljer ju gula overaller till hela centrala Stockholm, medan i kring skranskommunerna då är det några andra gälla färger. Det är väldigt enkelt att se vad trenderna liksom fastnar. Mm. Är ni datadrivna skulle du säga? 100%. Men då pratar du med fel grundare. Okej, jag förstår. Och det här citatet som du nämnde, Uniqlo-citatet, det var ju alltså Sweden is one of the most advanced countries in the world and it's the most important test markets of all for Uniqlo. Men har ni några planer på att expandera internationellt då? Jajamän. Från vårt, vi kan catera Danmark och Finland från vårt logistikcenter idag. Norge är en liten annan utmaning på grund av tullar och så. Men samtidigt vill jag lösa mina problem på den svenska marknaden innan jag skapar problem på utländska marknaden. Så vi har en del att göra här innan vi ska ut och träffa våra nordiska vänner. Jag tyckte det här du sa att ni välkomnar in kollegor på marknaden, konkurrenter kanske, ja, kollegor eller konkurrenter. Och vi har ju gått igenom en period nu där vi på HUI har sett väldigt stora konsumentskiften på marknaden. Det syns inte i siffrorna, för vi lägger en prognos nu för det här detaljhandelsåret med en ökning på 3%. Det är ju så det brukar ut. Men inom den siffran så finns det oerhört stora skillnader med en dagligvaruhandel som går fantastiskt bra och en e-handel som boomar. Så att vi har fått konsumenter att liksom byta beteende. Har ni märkt av detta? Är det någonting ni kan dra nytta av under den här perioden? Att det är precis som att alla pusselbitar är uppe i luften igen. Ja, vindarna blåser i vår riktning. Vi har en 17-årig skolstrejkerska som förändrar samtalsämnet i alla familjer. Man får inte köpa nytt nu. Och om mamma och pappa ska försöka hitta rätt produkt, då kommer vi rätt bra in i den dialogen där. Sen så om en liksom osynlig virus kan skälpa hela samhället, vad är nästa ångestgrej? Det är miljön för många. Och återigen, här får vi också en bra ingång. Så att vi har ju sett jättefin tillväxt senaste halvåret. Eller det har pekat så här länge. Men pandemin har varit positiv i den aspekten. Men sen så görs ju grejerna någon annanstans. Och de fabrikerna har varit stängda. Så vi går ju torra i lager istället. Så det blir ju, vi alla får en liten sur smak av det ändå. Jag förstår. Och Greta-generationen kommer ju så småningom skaffa barn de också. Jajamän. Man kan tänka sig en tillväxt även i framtiden då. Vad skulle du säga att ni möter för hinder i marknaden annars då? När man kommer med den här typen av ny affärsmodell som faktiskt kräver att konsumenterna förändrar sitt beteende, invanda mönster och så vidare. Vad ser ni för hinder på marknaden? Alltså bara, ett makroperspektiv skulle väl vara lite politisk draghjälp kanske. Vi sitter och säger att vi måste göra en omställning. Låt oss införa beslut som påverkar det. Det kan vara en momsfråga för cirkulära modeller. Det kan vara avdrag för cirkulära modeller. Kanske drut och rot. Men internt så handlar det ju om att vi måste ju utbilda idag. Och utbilda är dyrt. Och vi är inte gjorda av vår krigskassa är ju inte enorm. Så vi måste hitta smarta sätt att utbilda konsumenten. Och sen så i den aspekten ska de utbilda varandra. Så man måste ju spendera pengar för att förstå hur vi ska spara pengar i den här vevan. Så att träffar vi rätt, ja men då får vi springa på det målet. Och sen så får man leta vidare. Så att det är ett ständigt testande och det är utbildningen. Och hur går ni utbildningen då? Hur går den till? Ja, det är million dollar question, Emma. Ja,
Det handlar om att testa såklart och lyfta fram och först hitta innovators and early adopters och sen så någonstans där ska vi tippa över här till massmarknaden. Men vi måste ju få ambassadörer där ute som pratar på våra vägnar, som är stolta att vara medlemmar, som ser värdet att konsumera hållbart och växa hållbart och sprida budskapet. Så, man kan lägga alldeles mycket pengar på performance marketing och inte se den riktiga effekten. Så att, men vi kan ta ett separat utbildningssnack, du. Ja, absolut. Det kan vi göra. Här kan vi. Ja. Men vad är nästa steg för er nu då? Vad står framför er? Vi nämnde data. Det finns otroligt spännande saker vi kan göra här. Vi måste ta hjälp av tekniken. Vi hyr ut grejer på skala. Jag har 40 000 artiklar där ute nu. Nu taggar vi alla med ett chip. På det chipet så kan vi också se hur mycket du som familj besparar för att hyra exakt den här overallen. Inte den overallen, utan den här overallen. Och så kan vi bygga in ett djup i tjänsten. Och återigen, man blir en mer av en typ av ambassadör. Och sen så, det finns ju säkert massa andra produktkategorier jag kan prata länge om. Men just nu, få ut budskapet, förändra och sen så göra smarta partnerskap. Mm. Och ni är ju på en av de viktigaste testmarknaderna i världen då. Så att flyger den här modellen här så kanske den sen går att ta vidare då. Då ringer vi Uniqlo direkt. Ja, det låter. Perfekt. Tack så jättemycket, Marcus. Du stannar ju kvar här och det finns möjlighet att ställa frågor till Marcus också. Man kan använda den här Q&A-funktionen som ni hittar i baren högst upp eller längst ner. Och jag skulle också vilja prata med Hans Skrufors. Hej, Hans. Hej. Hej, Emma. Hej. Trevligt att ha dig här. Du är på Foodora Sverige. Det stämmer. Ja, och ni har mitt under brinnande pandemi, när vi alla kämpar på olika sätt med den här krisen, så har ni lanserat vad ni kallar för den tredje generationens e-handel. Vad menar ni med det? Men för oss så är det att första generationens e-handel, eller handel ska jag säga, är att man som konsument går till en... Förr i världen var det en lanthandel, numera är det väl en ICA eller en Coop-butik. Och man handlar själv i en fysisk butik. Då. Andra generationen är hela e-handelsspåret där man då använder någon form av digital applikation för att handla. Och sen så får man de här varorna sen några dagar senare från ett centrallager, om det ligger i Jönköping eller Eskilstuna eller Morgongåva eller var de nu ligger. Medan då tredje generationen som vi ser det är att en kombination av den första generationen och andra generationen. Det vill säga att vi använder oss av vår app där man då kan beställa alla sina varor. Men vi gör det utifrån en fysisk butik, alltså den första generationen. Så att, de fysiska butikerna inne i citylägen blir helt enkelt både en fysisk butik för en upplevelse där man kan gå in, men också ett e-handelslager. Då. Mm. Ja, spännande. Men, vi lyssnade just på Marcus här som beskrev att i Hybers affärsmodell så är det här med enkelhet väldigt viktigt. Och enkelhet var det som får konsumenten till slut att komma till deras sajt och konvertera. Och det kan vi ju se i detaljhandeln på, även på andra områden, att tillgängligheten måste vara god och det måste vara enkelt och så vidare. Vad betyder det för er affärsmodell, enkelheten? Jättemycket. Det var väldigt många intressanta grejer från Marcus, det som sustainability och hela den trenden. Jag menar, där vi just nu håller på, vi har ju mest cyklar, det är ju miljövänligt får man ändå säga som transportmedel. Och de bilar vi har ställer vi nu om helt till el. Då. Så det är en viktig grej, men absolut enkelheten. Vi blir bara allt mer bekväma och framförallt i det jag kallar commodities någonstans. Då, att den stora trenden som vi ser är att
vissa saker ska bara ske, det ska vara enkelt, det ska vara snabbt och det ska komma hem till en. Egentligen alla så här vardagsgrejer. Om man är lite hungrig, så då bara hem med det eller någon annan typ av vara. Medan liksom, om man verkligen ska ge sig ut i stan eller i fysiska butik eller ett köpcentrum, då måste det hända någonting. Det måste vara en lite roligare upplevelse än vad det är idag. Och alla de här commodities, det måste gå snabbt, det måste vara enkelt och gärna miljövänligt också förstås. Ni har öppnat matbutiker i Stockholm också, fysiska matbutiker. Vad är tanken med dem? Nu har vi öppnat 3 stycken här på 2 månader ungefär. Och det är också att spela in väldigt mycket på enkelheten. Jag menar att vi kör delvis från liksom 7-Eleven och lite olika ICA-butiker också hem till konsument då på en halvtimme. Men genom att bygga våra liksom egna butiker, eller citylager kan man också kalla det, så dels kan vi få ner kostnaden och vi kan göra det mycket enklare och snabbare helt enkelt för konsumenten, eftersom vi behöver inga A-lägen, vi behöver inte vara på Drottninggatan, utan vi kan vara på någon parallellgata lite bredvid i ett före detta motorcykelgarage som är ett rejält case här på Södermalm i Stockholm. Och där, det behöver inte vara fint som i en ICA-butik där man ska få en upplevelse, utan det är massa hyllor där det är bara anpassat och plockare då som har en uppgift. Så det är väldigt snabbt, det är liksom mindre personal alltså, på en vanlig butik. Där. Så att, på det sättet så skapar vi en enkelhet och snabbhet och kan hålla kostnaderna nere. Då. Men konsumenten är inte välkommen in i de här fysiska butikerna, utan de är dark stores kan man säga då. Ja, men exakt. Du kan välja att hämta upp det också. Så att, men beställningen sker via app eller webb. Då. Men om man vill så kan man få komma och hämta det själv då också. Så. Vi har ju sett när vi på HUI ställer frågor till marknaden eller till konsumenterna om vilka som är deras e-handelsfavoriter, då är det ganska tydligt att det finns några aktörer i topp som är väldigt duktiga på det här med leveranser och som har liksom lite grann pushat på hela marknaden så att leveranserna kommer efter en dag eller kanske till och med samma dag då. Så det är ju, fönstret här är ju trängre och trängre skulle jag säga. Men ni fyller då en funktion i utrymmet mellan den fysiska butiken, det vill säga jag får varan precis just nu när jag köper den, och den här leveransen då. Och årets Black Friday visade ju faktiskt också att det verkar ha fungerat ganska bra. Vi var väldigt nervösa på HUI här om kapaciteten skulle räcka, men de flesta har ju lyckats leverera på ett jättefint sätt. Men finns det en risk att ni mera känns nu då pressa på så att ni liksom, det här fönstret krymper. De vanliga e-handlarna skärper till sig så att säga och levererar ännu snabbare. Ja, men så är det ju. Och det är ju det är en risk, men det är också en möjlighet. Därför att jag menar att jag är helt övertygad om att om man fick hem någonting på 1 eller 2 dagar på Black Friday så tycker vi det är helt unikt nu. Mm. Jag tror om 2-3 år så kommer man tycka att det är helt oacceptabelt. Och att till och med att man ska hämta det i en box eller i något postombud någonstans. Det kommer inte funka. Så att jag menar det är ett litet race här nu också till att den här last mile delivery-tjänsten. Och jag menar trenden är att folk blir mer och mer bekväma och man förväntar sig mer och mer. Och jag är övertygad om att alla spelare kommer försöka ta sig in i den här ytan. Men vi är först. Vi levererar på en halvtimme. Och där har vi, tycker jag, en jättefördel i att vi har ju börjat med det svåraste. Det vill säga leverera mat. Får du inte hem din mat på en halvtimme, då börjar den bli kall eller glass. Då har den börjat smälta. Så att leverera hem lite kläder eller ljusstakar från indiska som vi börjat samarbeta med nu till exempel. Det är ju jätteenkelt i förhållande till en hamburgare. Ja, där ser man fördelen när du börjar ta tag i de svåra delarna först.
Men vi beskriver ju i den här retailguiden då svenskarna som väldigt tech-savvy, vi är early adopters, man använder svenska marknaden som testmarknad. Och sen vet jag att du var ju med i HUI:s detaljhandelspodden häromdagen då, och då beskrev du att vi ligger ju efter här, vi ligger långt efter Asien. Hur hänger det ihop? Ja, men jag håller verkligen med om att vi är tech-savvy, så det är inte en inget motsatsförhållande egentligen till det. Jag menar, vi pratar om den här enkelheten och man ska knappt känna att man har betalt och det ska snabbt och alla sitter med sina iPhones eller vad det nu må det vara. Däremot så är ju den här branschen kräver egentligen två saker som har liksom försenat utvecklingen i Sverige. Och det ena är, även om Mikko visade väldigt fina kartor här, så är det ju, om man hade tagit Singapore eller Istanbul eller något liknande, så bor det ju många, många fler människor då, på mycket mindre yta. Och för att kunna hämta hem någonting, att man ska kunna beställa och få hem mat på en halvtimme, kräver ändå ganska hyfsat små distanser. Och ju fler människor som bor på en liten yta, desto bättre för oss. Vilket gör ju att de här trenderna startar förstås i London eller Singapore eller i Hongkong. Nu börjar vi ju få till en effektivitet och skala i det här. Då, så att, nu kan vi öppna som vi gör nu i nästa vecka i Alingsås och Enköping och så vidare. Men det hade ju varit något som var otänkbart bara för något år sedan. Då. Jag förstår. Och de här städerna du nämner, där är ju Foodora verkligen närvarande, och Foodora är en internationell spelare som finns på många marknader. Och så väljer man ändå att satsa på det här glest befolkade avlånga landet. Hur kommer det sig? Det är en bra fråga. Vi har ju en vd, Deliver Hero, vårt moderbolag. Vi har en vd och grundare som är Niklas, som är svensk. Så han brinner väl lite extra för Sverige då. Men alltså, generellt ska jag säga att vi, Deliver Hero, vårt moderbolag så att säga, finns ju på 44 marknader runt om i världen. Och har en väldigt tydlig strategi att där vi är nummer ett, där stannar vi kvar och där satsar vi. Och vi är nummer ett i Sverige och då kör vi på för att behålla den positionen. Ja, och många är konsumenterna som uppskattar den här servicen naturligtvis. Men vad skulle du säga, ni är på 44 marknader, ur ert perspektiv då, vad skulle du säga skiljer den svenska marknaden från andra marknader? Ja, men det är många saker skulle jag vilja säga. Dels så skulle jag vilja säga då, inte i tech-savviness, men i den här delen av alltså hemleverans och last mile delivery, så är vi ju 2-3 år efteråt skulle jag vilja säga. Alltså, när du pratade tidigare här om Black Friday, och man kan till och med få hem grejerna dagen efter. Jag menar, är du i London och använder Amazon Prime, så är du sur om du inte har fått den på en timme. Om du handlar på Black Friday. Så det är liksom, och likadant då i många andra länder, framförallt i storstäder. Så att, jag menar, fördelen med att vi vågar också satsa i Sverige och vara offensiva är att vi har ju facit. Vi ser ju, eftersom vi är 3 år efteråt, och så kan vi bara kolla vad som händer i Singapore och London, så vet vi att vi rör oss i rätt riktning. Men apropå det, vad betyder då Amazons intåg på den svenska marknaden? Så snabba leveranser har de ju inte här än så länge. Nej, men det kommer, jag är helt övertygad om att det kommer komma också. Annars så tycker jag att annars är inte det känns så unik, om jag ska vara helt ärlig, utan det är den här snabbheten som gör dem fantastiska i de marknader där de liksom verkligen har satsat på det. Och det är klart att nu börjar de här, och då börjar man säkert lite lätt, och så sen kommer ju givetvis andra kringtjänster till det här. Så alltså jag tycker det är ett superspännande område nu. Det kommer ju
det kommer vara så många olika aktörer. Det kommer vara fysisk handel, det kommer vara Amazon, det kommer vara e-handlare, det kommer vara vi, våra alltså direkta konkurrenter som kommer slåss om den här last mile delivery eller liksom snabba leveransen på olika sätt. Och för ett antal år sedan då pratade vi om och läste om drönare dagen i ända. Det var så vi skulle få våra leveranser. När kommer det då? Låt oss säga att Singapore nu är då framtidsvisionen. Så där kör ju då, eller vårt systerbolag Foodpanda med drönare redan. Och det funkar ju inte då i stadskärnor så att säga i Singapore. Men lite utanför så finns det ju några öar med ganska många människor. Så då kan ju restaurangerna inifrån liksom huvud Singapore så att säga flyga ut med hjälp av drönare maten till de här öarna istället. Och jag tror att alltså, det finns ju fantastiskt mycket, det är Postmate i USA som är ungefär som Foodora kan man säga. De kör ju sina egna robotar nu, leveransrobotar i Los Angeles. Det är tekniken är mer eller mindre där. Alltså jag tror vi är 80% där i tekniken. Sen så är det ju, jag kan inte jämföra om Sverige ligger efter eller inte, men det blir väldigt mycket upp till myndigheter och så vidare i liksom, vad får man göra med en drönare? Hur får en robot köra runt på gatorna i städerna och så vidare? Och där, där gäller det att ligga på och få lite hjälp. Marcus var också ute efter lite hjälp här från regering och så vidare. Här tror jag också att jag menar en bilfri stad med bara cyklar och leveransrobotar som drivs av el. Why not? Det hade varit fantastiskt för oss. Så ni, trots att ni är, det får man väl säga, inte så tekniska då är ju inte leveransen när den går med cykel. Sen förstår jag att det är avancerade system bakom det, men det är ju ändå fortfarande muskelkraft som driver de här cyklarna. Men ni är gärna med på det tekniska tåget också? Ja, men verkligen så. Jag tror ju mer vi kommer tillbaka till enkelheten och snabbheten, ju enklare och smidigare det här är, så desto bättre för konsumenten, ju mer växer den här marknaden. Men det finns oändliga möjligheter skulle jag säga, tekniken i att tänka, jag menar, vi har ju våra bilar också och jag menar, de är ju mer eller mindre självkörande redan, de som har kommit längst. Det är ju också mer det legala, liksom, vem tar risken om det händer någonting och så vidare. Så jag menar, det är ju, ja, jag tror att den utvecklingen kommer, den finns där redan och sen så ska alla myndigheter och lagstiftare och så vidare trasslar sig igenom det byråkratiska också. Så tekniken finns, konsumenterna är tech-savvy, bolagen är beredda så att säga. Det gäller bara då för myndigheter och beslutsfattare och snabba på sina processer lite grann. Ja, det låter ju spännande. Sen finns det väl en poäng i att det är lite trögrörigt där också, kan jag tänka. Absolut. Ja. Men vad är nästa steg för Foodora i Sverige? Hur ser framtiden ut? Alltså dels har vi ju, alltså vår tanke är ju att vi ska kunna leverera alla typer av varor egentligen som man kan tänka sig och vilja få på en halvtimme till 87% har vi sagt av Sveriges befolkning. Det är där, efter det så blir det glesbygd, så att det är egentligen alla tätorter i Sverige då. Och vi hoppas väl på sikt att det ska bli 100% då med också teknikens hjälp. Så dels är det en geografisk expansion och sen är det ju hela den här fantastiskt spännande poolen av olika aktörer nu som kommer på olika sätt försöka då hitta den här enkelheten och leverera på, om det är inom en dag eller en halvtimme eller och så vidare. Då. Och där finns ju allt från Amazon till Budbee till ICA kommer säkert göra någonting också. Och så det är oerhört spännande när många olika industrier går samman och vilka samarbeten och vilka kommer att komma vinnande ur det där som jag tycker. Det låter som att du, precis som Marcus här som vi pratade med nyss, välkomnar kollegorna in på marknaden.
Ja, men jag tror det, eftersom vi då är ändå så pass efter som jag ändå skulle vilja säga. Så vi orkar inte heller driva hela den här utvecklingen eller liksom utbildningsinsatsen, utan jag menar, jag tror att det blir jättebra att vi får lite hjälp i att driva den marknadsandelen, och då kommer det vara större paj och då kan fler äta av den. Mm. Det tycker jag är ett fantastiskt bra sätt att se på konkurrens, måste jag säga. Tusen tack Hans för att du ville vara med oss här idag. Dröj dig kvar, vi ska se om vi har några frågor från lyssnarna. Vi kan börja med en fråga som har kommit in och som handlar om hur ofta vi uppdaterar retailguiden. Den uppdateras ju en gång om året, och det är framförallt därför att en hel del av den data och statistik som finns där uppdateras en gång om året. Men mindre justeringar kommer säkert att kunna göras på parametrar som vi får oftare än årligen, så att säga. Miko, jag frågar dig, har vi fått några frågor från lyssnarna här idag? Nej, vi har inte det. Men vi har fått, jag tänkte bara berätta att det här med om vissa inte har kunnat se presentationen eller dela presentationen, så gör ju det egentligen inte någonting, eftersom guiden som sagt är digital. Den finns på en hemsida, och det bästa sättet att ta till sig av den, det är just att gå in på den webblänken som ni kommer få skickat till er efter presentationen. Och så ser ni alltihopa där. Och den här presentationen har ju också, hela den här dragningen har ju också spelats in. Så vill man lyssna på oss så kan man göra det efteråt. Men vi har ett par frågor här som trillar in. Hur mycket tror Foodora att marknaden kommer att växa de kommande 3 åren? Hans, det är en fråga till dig. Ja, det beror på vilken marknad som vi pratar om. Om vi pratar om last mile delivery, alltså den här e-commerce. Okay? Hela e-commerce, svårt att säga om. Jag har bättre koll på last mile delivery-delen. Inom mat också, perfekt. Då tror jag att den... ja, kommer växa mellan 50-100% per år de närmaste 3 åren. Wow, fantastisk tillväxt. För att leveranser ska kunna bli både snabbare och mer hållbara så krävs att man betalar. Alltså, vi har pratat jättemycket om enkelhet, vi har pratat om hållbarhet, men så kommer ju den där också betalningsfrågan. Hur ser du på den utvecklingen? Det har ju varit aktörer som för att få igång e-handeln började med gratis leveranser och så vidare. Hur ser ni på det? Ja, och där kommer vi ju... Det är ju 2 effekter där någonstans. På ett sätt som driver det. Den ena är ju att med ju mer volym, ju mer kan vi... Alltså alla e-handelsaktörer stackar, alltså order. Liksom. Man kan ta med sig 2 hamburgare, höll jag på att säga. Eller 2 blombuketter och sen så från en florist. Och förhoppningsvis bor de som då har beställt det där närmare varandra. Vilket gör att man, ju mer order, ju högre effektivitet och produktivitet. Och ju lägre kostnader egentligen per leverans. Och det andra är väl att precis i en sån här fas där alla slåss, höll jag på att säga, om en marknad som växer väldigt mycket, så är det ju väldigt många aktörer som inte tjänar pengar. Så att det kommer ju ske en utslagning av olika aktörer. Och när den är klar, så att säga, och investeringsviljan är klar, då kommer det vara färre aktörer, och det kommer antagligen bli lite dyrare då, att få hem saker. Om inte liksom produktivitetsökningen hinner ikapp den trenden. Spännande. Och det är en marknad som är långt ifrån mogen. Så det är klart att det kommer hända mycket, mycket på den. Klockan är 11. Så jag skulle vilja att vi rundar av här. Tillsammans med våra avsändare till den här rapporten. Är det någon av er 4 aktörer som vill säga några sista ord? Hej Emma, tack för jättebra presentation. Som sagt,
Ni alla som lyssnar, gå gärna in och titta själva. Och man är välkomna också att återkomma om man hittar några, kanske inte vet jag, några små felaktigheter eller kommentarer eller innehåll som man önskar se i guiden framåt när vi uppdaterar. Mm. Som sagt, som du sa där, den kommer väl att uppdateras en gång om året, all statistik och data. Men såklart kan man ju gå in och göra lite justeringar löpande om det skulle behövas. Så vi är jätteglada för all typ av feedback på den. Och också om den är användbar för er där ute. Och såklart, har ni, det ska jag också säga att vi står till ert förfogande också om det skulle vara så rörande frågor om vad ska jag säga, all typ av etablering på den svenska marknaden till exempel. Så är det ju någonting som vi och storstadsregionerna kan stötta retailers med. Och även fastighetsbolag. Tusen tack, Anna. Då ska jag säga tack till våra gäster. Ett tack till er fyra avsändare. Och framförallt ett stort tack till er som har lyssnat på det här. Välkomna att använda guiden. Och tack till dig, Emma. Tack så mycket. Tack för idag. Tack så jättemycket. Hej då.